ska nu vara till en YouTube-video. Idag är bara information om min sparkcykel. Så min och min brors. Så han har köpt nya handtag. Nu försöker han få dem. Det är de här svarta med rosa urhandtag. Jag har mina gröna som vanligt. Men, se! Jag åker! Vad som har hänt? Jag har köpt nya hjul. Som ni ser, Ego. Vi har köpt ett par Ego. Ja, det är väldigt bra kvalitet på dem, sa de. Jag köpte ett fram och ett bak. Så ja, det var väldigt bra svarta. Passat till min spark. Väldigt snygga. Väldigt bra kvalitet. Väldigt hårt gummi. Nu kan jag... Nu är min broms håller på att gå sönder så... Ja, den spricka igen. Så ja. Men det var bara en informationsvideo. Så gilla, kommentera, prenumerera, så syns nästa video.